Ja, då ser ni oss här mitt i centrala Göteborg på en studsmatta faktiskt. Ja, och varför är vi i centrala Göteborg? Det är vi för att idag har vi ett samarbete med Grandiosa. Ni vet de här pizzorna, de här fryspizzorna. De här goda pizzorna man liksom kan slänga ihop lite snabbt hemma. Det är så nämligen att de har rullat ut ett nytt koncept nu. Och ett av de delmomenten, ett moment då. Okej, okay. Kritiskt moment. Eller? Ett kritiskt moment, ja. Är ju någonting som heter Pizzajakten. Det är en hemsida egentligen, ja. Som finns länkad där nere. Ni vet typ Pokémon Go, ja. Det är att man ska gå runt och samla Pokémons. Fiktiva djur. Exakt. Problemet med den är, ja. Att du blir inte mätt på kuppen. Nej, det är det. Man blir nästan hungrig istället. Och det har ju då Grandiosa löst. Oh, genom att istället sätta ut de här fiktiva djuren som du pratade om förut, så är det liksom pizzachecken. Oh, det är lootboxes. Det är liksom boxar som är utställda liksom digitalt då, ska vi kunna säga. Exakt. I staden. Exakt. Så man tar upp sin mobil, går upp på webbläsaren och så letar man då upp de här boxarna och klickar. Okej, vad blir det? Blir det en pizza? Det finns även liksom Nintendo Switch gömda här i de här boxarna. Och det heller inte bara i Göteborg, utan de här står ju runt om i hela Sverige. Exakt. Så är ni sugna på en pizza så får ni följa länken här nere. Ja. Och så får ni liksom börja jaga. Och ge ett ut på jakt. Skulle jag säga. Get that pizza. Ska vi liksom göra det nu då? Eller? Du har ju en telefon med dig. Ja, det har jag. Och en webbläsare. Och en sån här applikation som kan filma skärmen. Så att kameran står kanske... Det är för långt bort, eller? 5 meter. Ni ser ju inte där borta. Men det ser ni här då. Kolla här. Ja. Jag har ju den där Get that pizza. Där är vi i mitten. Den såg jag. Kolla, ja. Snurrar. Vi står ju mitt i epicentret här. Mellan två stycken. Klimax. Klimax. Ska vi trycka på den och se om det finns något i? Öppna. Så man har fyllt i sitt telefonnummer så ska man då godkänna, okej? Okay. Ja. Då är första pizzan inne. Ja, men jag sa att vi kunde öppna en till där. Okej. Okay. Den är borta nu. Den har vi tagit nu. Den tog du? Ja, nej, den tog du. Det var jag som tog. Okej, okay, vill du öppna den? Oh ja. Okej. Okay. Men ska vi säga det? I och med att vi plockar upp de här pizzorna från... appen här nu, så tänker vi liksom i slutet av den här videon, efter vi har samlat på oss pizzor, liksom gå ut på vår Instagram live då. Precis. När vi spelar in det här. Inte live när de ser klippet. Nej, nej. Utan detta har ju skett innan. Och då kommer vi att köra en pizzajakt med våra följare på Instagram. Exakt. Vi kommer ta de här pizzorna och sen gömmer vi ut dem. Så låt oss samla en pizza till. Ser ni att det börjar liksom ticka neråt? Ja, du menar meterna. Tror du tittarna, eller inte tittarna vi pratar om just nu, det är följarna då, ja. På Instagram. Tror du de är liksom med på det här nu? De har inte förvarnat om det. Nej, det är det som är grejen, för vi kommer ju samla ihop de här pizzorna. Ja. Och så kommer vi placera ut oss runt om Göteborg. Ja. Och så kommer vi säga så här: hej, vi är nu vid och så vid. Försten hit får pizzan. Så det gäller att ni liksom vaknar, men det är dumt att jag säger det till er, för att det här har vi redan gjort. Ja, exakt. Så det här är meningslöst. Ja, vi kan klippa bort det. Vi bryter. Okej, vi har avvikt från liksom vår ursprungsplan här. Kursen jag har ändrat. Vi upptäckte att här ligger det fler. Det ligger två istället för en. Så det är bara, ja, det är korta steg. Raska steg ska jag säga. Raska men korta. Det gäller ju att vara på sin jakt också, för att det är fler kanske som är ute och liksom jagar de här pizzorna. Nu är det bara 452 meter kvar. Har inte portalen öppnat sen in till den här lootboxen? Nej, nu. Har du goda nyheter eller dåliga nyheter? Jag har jättegoda nyheter, för att du behöver inte vara så himla nära. Du ser öppna. Bam! Tre pizzor är liksom våra, skulle jag säga. Okay. Eller inte våra, det är våra, liksom våra Instagram-följares. De vet inte bara om det än. Du gjorde ett vägskällande. Jag bytte kurs. Försöker du lura systemet nu eller vadå? Ja, men jag försöker bara hjälpa tittarna att få pizzor fort. Okej. Okay. Nej, det är inte följare. Nej, följarna. Följare. Ja, liksom. Tittarna har ingenting med det här att göra. Ja, förutom att de kan spela själva. Ja, just det. Vad händer? Har du öppnat portalen? Nej, men snart. Kolla. Här låg den till. Nu har vi då cashat in 4 pizzor. Ska vi göra så att vi liksom cashar in dem? Ska vi göra så att vi dubblar upp det? Vi köper 8 och ger bort 2 till tittarna. Inte tittarna, följarna. Istället. Ja. Så vi liksom dubblar upp det här. 2 stora och 2 små. Vi kör väggor till... Visst, det är poppis som var vegetarian. Ett stort lass. Ja. Så nu går vi till första. Ja, det första är här borta. Vad sa vi att vi skulle till? Domkyrkan. Vi får gå dit först och sen göra storyn, tror jag. För annars så kanske de är där inne. Det kanske kommer att vi kanske möts som en mobb annars. Ja, det kan vara så. Tror du vi är så populära? Nej. Grandiosas pizzaaktie är nu avslutad. Ja, men matkommas börjar nu då? Den börjar nu. Det finns ju en viss risk att vi har 0 personer som kommer till detta. Exakt. Det beror på hur populära vi är. Nu kommer vi då få tempen på hur populära är matkomma i Sverige egentligen. I Göteborg. I Göteborg. Ett litet problem är att det är ju liksom... Vardag. Tisdag. Men det är då bevisar de som faktiskt kommer hur liksom... sugna de faktiskt är, ja. På pizza då. De som inte kommer upp idag, de visar ju på hur trogna fans är de egentligen. Ja, exakt. Vi kanske sitter där helt ensamma, så måste det vara typ så här sad music och sånt. Ja. Tänk dig, vi kanske sitter helt ensamma. Där. Det blir ett svartvitt av dem. Det börjar regna precis. Ja. Jag hoppas att det här klippet ljusnar. Ja, det ser grått ut.
Nu äntrar du Helimark. Ja, bokstavligt talat. Följarna som kommer hit, de måste ha ett kodord. Så de vet att de inte bara, ja vi ser matkommande och sitter där inne, vi går och hälsar på. Utan Nej. Det måste ju vara från insidan. Ja, kodordet är pizza. Ja men de säger, ja fan har ni pizza? Ja, ja, då lurar ju de oss. De måste ha ett svårare sånt. Hamburgare. Kan man säga typ något som bröd? Är det brödfritt? Det är frågan måste ställa sig är om det är brödfritt i påsarna. Ja, precis. Och då måste de få svaret nej. Säger vi nej så jag vet, då har vi nej kommit till rätt. Då har vi upprättat en kontakt. Så... Ska vi gå live här då? Ja. Så det där, jag står ju viftar här. Varför sitter du och viftar? Det är så att vi har ett samarbete med Grandiosa idag. Exakt. Och eftersom vi är så himla givmilda och trevliga så kommer vi dela ut pizzor till er som ser den här storyn. Okej. Okay. Men det gäller att vara först. Först till kvarn. Först till domkyrkan här i Göteborg. Precis, så vi är i Göteborg. Vi kommer dela ut pizzor på 4 olika platser. Exakt. Och första platsen är här domkyrkan. Ja, och du måste uppge ett kodord för att vi vet att du är rätt person och att du kommer från Instagram. Nej, det är en kodfråga. Okej, okay, och vad är den då? Är det brödfritt i påsen? Ja, och då kommer vi säga nej. Ja. Och då har ni inkasserat då 3 pizzor. Då har vi liksom upprättat kontakt och ni har rättigheter till 3 av de här pizzorna. Ja, och vi ska säga att vi har en kamera som står och filmar där. Alltså. Där. Så den, att... det kommer synas på internet här det kom, sen. Ja, det kommer bli film och allt. Oh, jävlar. Trevligt. Okej. Okay. 20 minuter. Ja, 13.40. Nu ska jag se hur många som har sett vad står det. Jag har precis tryckt ut. Den har inte gått live än. Nej, den har på precis. Den är noll alltså. Jag har sett den. Ja, jag har sett den. Så 2. Vi återkommer när vi har liksom upprättat kontakt. Första närkontakten. Av 3:e graden. Exakt. Okej, nu är vi live. Det har gått 5 minuter då sen ni såg oss senast. Det är 5 minuter bara sen. Det tar spårvagnar, de vallfärdar, det tar lång tid. Ja, det gör det. Jag har fått kontakt med några duvor där borta. Okay. Men de kunde inte kodordet så att... Det blev ingen pizza till dem. Nej, ja, det är halva tiden har gått nu. Det börjar bli lite mörkare. Det tycker jag. Även i liksom redigeringen börjar vi... Det börjar, ja. Det ser lite mörkare ut här. Solen har inte spräckt upp heller. Det har gått en kvart. Jag tror att folk är mer intresserade att äta pizzan. Eller få pizzan att träffa oss. Det känns som att vi inte har så bra genomslagskraft här i Sverige. Nej. Konkurrent. Det enda som har hänt här är... Det var 2 stycken tjejer som gick förbi och glossade och tog selfie på varandra men egentligen tog kort på oss. Ja. Det är det enda liksom vi har sett. Men nära skjuter ingen. Men det var ingen brödfritt sådär. Så att, konversationen var om några andra grejer. Ja, vi pratade inte överhuvudtaget. Med dem? Nej. Jag lockar med ni. Du lockar med fler pizzor? Jag lockar med den här. Okej, klockan är ju 40 nu. Ni är ju för sena här i Göteborg. Gissa hur många som har varit här. Noll. Ingen. Men det betyder att till nästa plats då som vi kommer besöka alldeles strax här i centrala Göteborg kommer då att vara 6 pizzor. Ja, men vi ska väl säga vart vi ska va? Direkt. Ska vi säga det nu då? Ja, så möts vi där i så fall. Okej, vi möts nere vid hamnen där vid Göteborgsoperan då. Men vågar vi det? Då får vi springa för om någon är där om det är typ 3 personer gör vi då? Jag vet inte. Låt oss testa. Okej. Hej. Då hälsar vi då tittarna välkomna till Göteborgsoperan här då. Ja. Okej, pizzorna är anlänt. Vi har anlänt till den här stället, Anton. Operan. Så vi kommer sitta här till 14.30 nu. Om ni undrar varför avståndet mellan oss har ökat idag så betyder det att vi har ett klot med oss. Ja, det är det som är grejen. Det är nu dag 2. Ja. Nej, det har gått 5 minuter. Ja, kan vi så att vi skymtar den? Ja, jag tror vi har tur. Vi har en. Det är brödfritt i påsen. Ja! Var kommer du ifrån? Just nu kommer jag hemifrån. Okej, du bor här i stan? Jag bor ute i Fiskebäck. Har du liksom, du har skyndat in i... Nej, men vi skulle åka och träna, jag och en polare. Okej. Okay. Så såg vi det här och så blir det pizza istället? Vi skiter i det. Ja, vad trevligt då. Så det blir, istället för att träna så blir det pizza nu då istället? Ja. Okay. Ja, vad trevligt. Då har vi nästa... Hallå. Är det pizzakandidat som kommer här? Tjena, hej Anton, hej trevligt. Tjena Adam, hej. Ja. Hej, ni skulle träna egentligen? Ja, vi skulle ju det. Vi är på väg. Men då har ni bra mat efter gympasset. Ja, det är det som är tanken. Okej, men ska vi ha en liten högtidsstund här då och överräcka? Ja, det tycker jag. Ni kommer ju på varsin batch. Tackar. Den ingår i sås också, eller? Jajamän. Så vi gör ju så. Tack så mycket. Ni får väl dra och träna nu då. Så. Ja,
tack själv. Tack för roliga videos. Ja, tack. Ja, tack själv. Tack för att ni hjälper till och skapar roliga videos här med oss. Inga problem. Vi kan ju säga att vi har fått jackpot här nu. I och med att det var två personer, de kompenserade för förra missödet. Ja, en på varje. Det kändes som att energin gick upp lite. Oj, vilken hög exponering. Vad trevligt det blev. Ja, vad trevligt. Ska vi göra så att vi går ut på Instagram och... Vi har goda nyheter, Anton. Ja, det har vi. Pizzorna har liksom förbrukats. Ja, några. Sex stycken har förbrukats. Ja, där borta är de, ja. Okay. De har precis liksom inkasserat sex pizzor. Vi tar grattis till dem. Det tycker jag. Ja. Och så beger vi oss till nästa plats. Jag skulle önska en digital applåd, men i och med att detta är Instagram så kan man inte redigera de här. Ja, men det kan vi göra den. Ja, det kan vi göra. Ja. Det är att nästa position är ju heden, Anton. Jag skulle säga det också. Och sen ska jag också säga att ni som hade tänkt komma hit, ni kan ju vända på klacken. Ja, gör det. Men hjärtat har lättat lite nu, va? Ja, och påsarna. Samt, exakt samtidigt. Det hänger ihop. Jag tror att det är första gången vi sitter på en buss i ett klipp. Så? Ja. Ja. Jag har jagat en buss idag. Ja, det har vi. Tittarna undrar vad som har hänt, så är det inte fel på liksom, mobil eller tv, utan jag råkar filma Antons rygg bara. Ja. Tänk nu om följarna kanske väntar på oss på Heden, i och med att vi liksom la ut det i förväg. Då ja. Är det liksom följarna som väntar på oss och inte tvärtom. Ja. Vi har vänt det här klippet. Jag tänker om följarna redan är där, kommer vi få pizza av dem då? Ja, men så är det väl. Jag slår mig ner här faktiskt. Slår dig till ro? Nej, ställer mig. Kolla! Han är redan här. Han är redan här, vi hann hit en minut. Har du kodord eller? Har du kodord? Kodord, nej. Inte? Jag har cyklat, det är någonstans på Heden. Okej, okay, ja, men det ska finnas ett kodord. Du har inte sett det? Ja, okej. Okay. Ja, vi släpper det. Då har vi vinnare till här ju. Vad heter du? Axel. Jag hämtade en polare som var på diet. Okej. Okay. Oh, du ska läska han lite. Ja, han ska få detta. Ja, du tycker det. Han har gått på en sockdiet i en vecka. Okej, okay, och du kan ju locka han med lite fina grandiosa pizza då. Ja, jag tänkte det. Vad har du gjort nu då? Var kom du från? Nu kommer jag hemifrån. Okej. Okay. Ska ner till båten och sen till honom. Okej, okay, så du kastar på cykeln och vad drar du iväg? Ja. Här ser vi någon som har varit intelligent nog. Att liksom haffa oss på vägen. Ja, det är två. Jag såg er i morse när jag höll på att tvätta, att jag hinner inte. Nej, okej. Okay. Men nu hinner du. Ja, nu hann jag. Nu ska du få pizza. Han vet inte att du har med pizza här då. Nej. Vad bra, då kommer han bli jätteglad. Nej. Eller så blir han arg. Men ska vi ha en liten högaktig stund där till? Ja, vi ska göra en sån här överlämning nu då. En kebab. Capricciosa. Capricciosa. Och så får du en vegetarisk också, sån här pizza. Det, ja. Den kan man ta. Det är efter man äter de andra. Grattis. Tack. Tack ska du ha. Tackar. Det ska säga att det blev korta stopp här nu. Jag ska säga att vi är ju ostoppbara just nu. Jag skulle säga att dock vi behöver skicka ut en story genast och säga att det är över. Så att folk inte behöver skynda sig. Ja, just det. Okay. Vi har goda och dåliga nyheter. Vi har goda nyheter för oss och för han som precis har varit och hämtat pizzor. Okej, okay, Heden är avklarad. Ja, det är dåliga nyheter för er som är på väg hit då. Ja, men det finns andra goda nyheter. Ja, för vi har ett stopp kvar och det är bara ett väldigt långt stenkast ditåt. Ja, då får det vara bra på kasta. Ja, Poseidon är så hela nu. Exakt. Så att vi är inte ens där än. Nej. Så att är ni där när vi kommer så blir det problem. Så blir det ni som bjuder på pizza. Ja just det, så funkar det. Ja. Först en dit bjuder. Ses. Hej. Har du lagt ut storyn? Storyn är... Live. Här uppe någonstans. Där. Ser du den? Wow. Ser du den? Ja, men han är ute han är i cyberrymden. Ja just det. Kolla. Oj, de är innan oss. Nu är innan vad vi har kommit. Precis, jag har gått jättesnabbt, så jag vet. Har du det? Ja, vi gick också jättefort därifrån, så vi möttes här i samma sekund. Det gick ju snabbt det här. Var har du varit någonstans? Har du jobbat? Jag har varit i skolan på HDK. Okej. Okay. Så gick jag till Skandinavien, för jag tänkte att ni kanske var där. Ah. Och sen så har jag rusat hit. Vi försökte liksom förutspå våra mönster. Så gick jag till Skandinavien, för jag tänkte att ni kanske var där. Förutspå våra mönster. Först till domkyrkan kommer det dela ut pizza på fyra olika platser. Okay. Så gick jag till Skandinavien, för jag tänkte att ni kanske var där. Och vi ska säga att nästa position är ju Heden. Men vi överlistade dig då, ska vi kunna säga. Ja, men då ska vi inte stå här och köta, utan vi ska räcka över då pizzorna. Ja, precis. En liten sån vegetarisk. Ja. Tack så jättemycket. Så. Varsågod, du kan ju få påsen också så kan vi... Ja, det kan du ju få i och för sig. Vad heter du förresten? Elise. Hej. Hej. Adam. Hej. Hej, Anton. Hej, trevligt. Ja, vi sätter oss på bänken. Ja, och snabbt går ut med den tråkiga nyheten. Du ser ut som att du har liksom tappat alla dina påsar. Nej, det har inte gjort, men jag har gett bort alla. Ja, vad trevligt. Vi kan nog säga att vi har gett bort alla pizzorna i den här pizzajakten. Ja, det har vi gjort.
som är slut. Det är finito. Pizzorna är väck. Ni behöver inte bry oss om oss längre. Nej, precis. Så att den här pizzakten är avslutad. Folk har fått sina pizzor. Folk verkar väldigt glada och nöjda. Vad trevligt. Ja, så att vårt jobb är liksom avklarat här. Vi är färdiga nu. Precis, pizzorna är liksom levererade till lyckliga göteborgare. Jag tyckte det var ganska roligt, så att vi kanske ska göra detta någon mer gång. Om vi tackar då Grandiosa extra mycket för det här, så kanske de kommer tillbaka och säger hej, kan ni göra en gång till? Så att gör så att ni går ut på den här pizzajakten, eller så startar ni en egen sån här pizzajakt också. Precis. Ni kan göra så som vi gjorde. Okej, ni kan samla ett pizza först, och sen tar ni hem dem och så kör ni med era polare. Eller så att ni upp dem själva. Hemsidan ser ni här nere, och ja, vad är det som man brukar säga, get a pizza. Precis, tack igen Grandiosa för samarbetet. Med de orden så brukar vi säga som vi brukar göra. Ja, vi ses på fredag. Ja. Hej.